Att ladda ner filer från webben, det är faktiskt lika enkelt som att hoppa mellan sidor. Vi är inne på ett filmbolag här, där de har lagt ut en del småsnuttar ifrån den kommande filmen. Vi ska se, vi tar någon liten, den här. Nothing Stops the Money Train. Nu klickar jag på den och då hämtas den ner till min hårddisk. Och har man ett modem så tar det här ganska lång tid, beroende på hur snabbt modem man har. Så småningom kommer den här filmen att förhoppningsvis dyka upp sådär. Den var inte så lång, men så här enkelt var det att ladda ner en fil ifrån nätet.